du vill. Kan jag bli en psykopat om du vill? Kan jag bli en soldat om du vill? Kan jag fyllas med hat, en fullblodsdåre 24 karat om du vill? Kan jag kämpa mot din sak om du vill? Tar jag fighten separat om du vill? Skippa vi advokat, vi går rakt på sak. Där med bara orsak, vart känslorna de dödade dem för länge sedan. De planerar nu och hålla på så länge än. De skapar brottslingar och bygger fängelsen. Inget man tänker på i tuben, i trängseln. Om de skapar svält kommer du behöva hängseln. De kan sparka in dörren och dra dig ur sängen. Militären, brottslingen eller bängen, eller någon av de politiska gängen. Jag kan checka upp dig som kannibalen. Borta är hämningarna och alla kvalen. Jag öppnar käften och jag håller talen. Redo att kliva in genom portalen om du vill. Kan jag bli en psykopat om du vill? Kan jag bli en soldat om du vill? Kan jag fyllas med hat, en fullblodsdåre 24 karat om du vill? Kan jag kämpa mot din sak om du vill? Tar jag fighten separat om du vill? Skippa vi advokat, vi går rakt på sak. Där med bara orsak för att möta min skapare i den högsta salen. I naturen, på landet och i staden. Vi lever i tiden för de stora blodbaden. I en mörk epok, det är bara en i raden. Förbannelsen är deras, de ville ha den. Om du gav dem en chans, de skulle inte ta den. Lika bra att gräva ner dem här med spaden. Kan bli 10 resor värre än bin Laden. Jag kan ge dig den 14 hundrade graden. Man har alltid varit ödmjuk. Det är det som är saken. Jag andligt upplyst och jag är alltid vaken. Framför sanningen står du alltid naken. Kommer från kvarteren, från de tunga haken. Men det hårda det har aldrig fallit mig i smaken. Inte för att jag saknar katsen och staken. Men jag såg stjärnorna där uppe på taken. Om du vill, kan jag bli en psykopat om du vill? Kan jag bli en soldat om du vill? Kan jag fyllas med hat, en fullblodsdåre 24 karat om du vill? Kan jag kämpa mot din sak om du vill? Tar jag fighten separat om du vill? Skippa vi advokat, vi går rakt på sak. Där med bara orsak. Yeah, yeah.